Löfbergslir Arena, vi fortsätter med Inside Degerfors-reportaget. Jag står här med vårt nyförvärv Emil Edsén, målspruta Vallentuna, som nu har skrivit på för oss Degerfors. Skillnaden mellan fotboll och hockey, vad säger du Emil? Det är roligare med fotboll. Hur var du på rören? Dålig på rören, helt okej med klubban. Jag var lite sämre än jag trodde. Okay. Någon som du har varit extra imponerad av i något av lagen? Nej, faktiskt inte. Vi var alla lika usla allihopa. Nej, det är några av dem sämre än andra, men jag tillhörde någon av sämsta, tror jag. Okej. Okay. Såg att FBK Scout satt på arenan. Kan det vara aktuellt att byta sport? Nej, inte än. Till matchen. Jämn match som svängde lite grann. 6-6 till slut med ett avgörande på straffar. Vad har du att kommentera på det? Dålig straff av Bertilsson sista som gör till torska. Sen en tabba av Sundgren precis i slutsekunderna. Vi borde vunnit. Det var det ni föll på, Marol. Ja. Vi får jobba vidare på försäsongen helt enkelt. Tack Emil. Tack.